Samnitt har nu kunnat avslöja att Socialdemokraternas ungdomsförbund ligger bakom ett antal fejkkonton på Twitter. Ja, vad säger ni här om utvecklingen inom socialdemokratin och inför valrörelsen? Idag ska jag och Dick diskutera det här då. Ja, precis. Och du är en av dem som har blivit utsatta för de här fejkkontorna. Hur känns det? Ja, det känns ju förstås väldigt tråkigt. Det här var då ett konto som fanns på Twitter. Personen hette då Emmy Mikkelsdotter. Lite komedi om det hela, för jag heter Emmy Mikkelsson. Ja. Sen var det en bild på en tjej då, som liknar mig lite grann då. Där de twittrade ut massa saker, och det stod till och med då i själva beskrivningen under bion där. Mm. Så stod det husblatte. Jobba på Riks och så vidare. Och sen att det avslöjas nu att det är Socialdemokraternas ungdomsförbund som ligger bakom det här, så är det ju förstås ganska patetiskt. Mm. Jag menar, kan de inte komma med lite sakliga argument om varför jag har fel? Kanske bjuda in mig på en debatt? Nej, det blir det inte, utan vi ska göra ett fejkkonto på någon som inte håller med oss och trolla dem i princip. Så jag tycker bara att det är löjligt. Ja, precis. Och jag tycker det är allvarligt när man ja, man försöker stjäla identiteten så att säga från dig och det du säger, och locka över din publik helt enkelt till deras fejkkonto. Mm. Och de har ju lyckats till viss del. Det är ju en del kända personer som har trott att de har följt dig. När ja, har följt det här fejkkontot. Precis, och det här handlar inte bara om mig heller, utan Rebecca har blivit utsatt för det här. Rebecca här på Riks, Pontus Persson, Luai Ahmed har också blivit utsatt. Så alltså det är lite, man vet inte, det känns bara så himla oseriöst. Ja. Och man tänker ändå att när Socialdemokraterna ligger bakom det här, så kommer de också med dessutom massa rasistiska tweets. Inte bara på mitt konto, men på Rebeccas konto också. Mm. Så jag tycker det visar en del om deras värdegrund som de alltid pratar om. Precis. Nej, jag tycker det är liksom två allvarliga delar. Dels är det just då identitetsstölden, så att säga. Att det är ju rent kriminellt att ge sig ut för att vara någon man inte är. Och det andra är just det att på det här då fejkkontot så är det ju faktiskt fakta att säga att socialdemokratin sprider rasism i sociala medier. Ja, rasistisk propaganda i våra namn. Så ja, att säga. I någon annans namn helt enkelt. Precis. Och alltså att sprida rasism är ju oerhört allvarligt hur den sker. Va? Mm. Men det är alltså de som aktivt sprider det här budskapet. Exakt. Men vad tycker du här säger om Socialdemokraternas strategi nu inför valet? Är det här någon slags... Vi har ju hört förut att de har legat bakom trollkonton och så vidare. Vad säger det? Jo, nej, men jag tycker att det visar på deras desperation. Va? De har ingen egen politik. De vet inte vad de ska göra inför valet, så att säga. Och då faller man ner i det här om att man ska då angripa motståndaren. Och dessutom då inte på ett schysst sätt, utan genom att luras och bedra och försöka lura publiken. Och det säger också någonting om demokratisyn, att man här är ute efter att lura väljarna med att tillskriva sina motståndare åsikter de inte har. Mm. Och det får ju inte dem att se speciellt bra ut egentligen. Det får dem att se väldigt småaktiga ut. Mm. Det ser ut som att de inte har några argument kvar. Det ser ut som att de inte kan stå för sin politik, utan måste... Ja, hålla på det här viset för att på något sätt lura väljarna istället för att bara framföra bra argument. Ja, precis. Det allra minst där är ju att vara statsmannamässig. Mm. Och de har ju inte pratat så mycket om det på senare tid, men liksom förr pratade man om att man var statsministerparti. Mm. Det har man inte pratat så mycket om nu. Det kanske beror på det att deras anseende och prestige har sjunkit. Och det sjunker ju ännu mer med sådana här saker. Ja. Tack Dick för att du kunde diskutera med mig. Ja, det var roligt. Och så får vi väl ses nästa gång, kanske diskutera något annat. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks. Hej allihopa, och tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på våran kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videos som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.